Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i V64:s tredje avdelning, tillika V4:s första, nummer ett Don Corleone Trott behåller ledningen. Utifrån kommer 7 Joyride Kane. Det har varit galoppen för 3 Gizmo de Felve, favoriten även för 4 Loke Survive. Nummer 7 Joyride Kane nere i rygg på ledande ett Don Corleone Trott. Vi har först i andra spår på väg framåt nummer 5 Kung Edward. 3 invändigt är 6 Symphony Teamer. Ganska stor lucka till favoriten 3 Gizmo de Felve. Ledande ett Don Corleone Trott upp mot första 500. Passerar halvvarvet där på kilometertiden 18,9. Följs rygg av nummer 7 Joyride Kane, tredje invändigt 6 Symphony Teamer, 4 invändigt nu 5 Kung Edward. Alltjämt lucka till nummer 3 Gizmo de Felve. 1400 meter kvar med nummer 1 Don Corleone Trott i ledningen. Där bakom följer 7 Joyride Kane, 6 Symphony Teamer, 5 Kung Edward. Stor lucka till 3 Gizmo de Felve. 4 hästar kvar i loppet när vi närmar oss 1000 meters passeringen. Med andrahands favoriten 1 Don Corleone Trott i ledningen, varvet på 19,4. Ut på slutrundan, nummer 1 Don Corleone Trott leder, där bakom 7 Joyride Kane, 6 Symphony Teamer, 5 Kung Edward. Så ser det ut med 900 meter kvar till mål. Strax ut på den sista bortre långsidan, nummer 1 Don Corleone Trott i ledningen. Följs av 7 Joyride Kane, alltjämt där bakom på innerspår som 3, nummer 6 Symphony Teamer och som 4, 5 Kung Edward. De är uppradade på ett led när vi närmar oss 1500 meter som går på kilometertiden 18,4. Mindre än 600 meter kvar, strax in i slutsvängen nummer 1 Don Corleone Trott leder, följd av 7 Joyride Kane, 6 Symphony Teamer ut i andra spår där nu nummer 5 Kung Edward. Men det är nummer 1 Don Corleone Trott som leder med 400 meter kvar till mål. Framåt först i andra spår 5 Kung Edward i rygg på ledaren 7 Joyride Kane. Längdens ledning här vid upploppets början för 1 Don Corleone Trott. Försöker i andra spår gör 5 Kung Edward i rygg på ledaren 7 Joyride Kane och provar i tredje spår längre ut 6 Symphony Teamer. Men 1 Don Corleone Trott som har längden till 5 Kung Edward. Vi har kort bit kvar till mål. Sjunnesson igen, Heiskanen igen, Don Corleone Trott. Resultat till lopp 6, V64-3, V41, fyraåringslopp. Här segrade nummer 1 Don Corleone Trott, Jörgen Sjönesson. Tvåa nummer 5 Kung Edvard, Johan Untersteiner. Trea blev nummer 7 Joyride Kane, Sören Norberg. Ordningsföljd 1-5-7. Segrande Don Corleone Trott är uppfödd av Ove Karlsson Fjugesta. Ägd av Don Corleone Trotting, handelsbolag i Göteborg, tränad av Veijo Heiskanen och körd av Jörgen Sjönesson.
Vi hälsar segerekipaget samt ägarna välkomna till vinnarcirkeln för prisutdelning. Vi gratulerar Veijo Heiskanen och Jörgen Sjunnesson till kvällens andra seger. Varsågoda. Ja, V4:ans tredje avdelning går åter till Veijo Heiskanen, tränare Don Corleone trott med Jörgen Sjunnesson som valde att köra till stallbacken. Men vi har ägaren här för tror jag. Ursäkta. Du är ägare tror jag. Jajamensan. Stort grattis. Tack så mycket. Ja, vad säger du om din häst idag? Ja, det var fantastiskt roligt att se att han fungerar nu igen. Alltså han inledde ju väldigt bra Stenströmmar då i tre starter. Sen började strula för honom. Men nu så kom han till Veijo här och gjorde tre starter och funkat bra. Så det var ju alltså fantastiskt roligt detta. Ja. Ja, vad kände du under loppets gång när han kom till ledning så här? Ja, jag vågar knappt titta alltså. För man är alltid orolig så. Men det kändes ju rätt så säkert när det gick så sakta. Och förra veckan så gick han sista varvet på 13. Då, så att, det kändes rätt säkert. Ja. Känner du när du har hästar i Veijos träning så behöver man inte vara rädd för att de ska stanna för att de är dåligt tränade i alla fall? Nej, det tror jag inte. Utan han hade tålt alltså mycket högre tempo. Det är jag ju övertygad om. Så. Han har 4 år. Har ni anmält till Kungapokalen? Ja, han är anmält till de här större loppen och så. Så vi får se hur det går här med utvecklingen och så. Det är ju inte så många veckor kvar så det är för bra form på hästen nu i alla fall. Jag hoppas att hålla i sig. Ja, det får vi verkligen göra. Stort grattis till det här. Ja, tack så mycket. Tack.